Hola, mina bitches and queens. Och alla ni andra. Fan vad länge sedan det var. Kul att se er igen. Kul att ni fortfarande hänger kvar. Jag vet att jag är sämst på att uppdatera saker. Jag vet. Min blogg har typ stått tom evigheter och min videoblogg också för den delen. Sist jag gjorde ett inlägg här så... Jag har precis flyttat till lägenheten och jag berättade om hur fantastiskt mitt förhållande var med Andreas och så vidare och så vidare och så vidare. Ni sitter i mitt sovrum just nu. Inget särskilt egentligen. Ni ser min fina lykta från Danmark. Men så för behöver ni tyvärr inte se idag. Det räcker att ni ser det här som jag precis, för övrigt har precis sminkat mig bara för att göra den här videobloggen. Jag försökte precis göra en videoblogg innan. Utan smink och jag såg ut som greve Draculas fru. Så jag kände inte riktigt för att lägga upp den videon så jag gör en ny istället. Så, måndag. Ledig. Tack gode gud, jobbar arslet om just nu. Tänkte jag ska ge en liten uppdatering i livet allmänt. Jag och Andreas är inte tillsammans längre. Sen 2 veckor tillbaka. Anledningen till att jag inte riktigt har gått ut jätteoffentligt med det än. För jag la upp på Instagram att jag har avslutat ett kapitel i mitt liv. Kanske några förstod vad det betydde, några kanske inte gjorde det. Men jag och alla Andreas har i alla fall gjort slut. Sen 2 veckor tillbaka. Det var många anledningar till att vi gjorde slut. Jag tog initiativet men han höll med. Vi älskar varandra jättemycket och vi vill vara med varandra, men det funkar inte. Vi är väldigt olika som människor och personer. Vi gillar allting annorlunda än varandra gillade. Det enda vi gillade var varandra och att vara med varandra. Och det höll inte riktigt i längden. De flesta har säkert varit i en liknande situation, men jag var... Vaknade den morgonen där på söndagen när jag skulle åka till jobbet. Hade gråtit mig till sömns den natten för att Andreas kunde inte ställa upp för mig när jag behövde honom. Men när jag vaknade upp då kände jag det att idag tar det slut liksom. Så jag åkte som ingen, jag gjorde som vanligt bara åkte till jobbet. Alla såg på mig att någonting var fel. Och jag berättade som det var att jag ska åka och göra slut med Andreas idag. Fick väldigt mycket empati från alla där. Och min chef var så förstående att han skickade till och med hem mig tidigare för att jag mådde så dåligt över det. Så jag åkte hem till Andreas och vi pratade i vet inte hur många timmar. Och vi sa det att det funkar inte. Vi gör bara inte det. Vi bråkar och skitsaker, vi gör varandra mer illa än vad vi gör varandra mer bra. Så det är så här. Det har gått 2 veckor. Och i sådana här lägen då känns det som att det var igår. När man tar upp det, alltså det bara, man bara känner i hela kroppen att... Shit. Det jobbigaste av allt är att vi hade kontakt en vecka senare. Vi råkade sätta in varandra på stan. Vi båda skulle till jobbet och råkade träffa varandra på Pressbyrån på Järntorget. Och... Det var så här, alltså det var jättejobbigt. Alltså det var jättekul att se honom och prata med honom och bara se han le och allt det här. Men det drog ju upp så jävla mycket sår direkt. Och vi hade kontakt på kvällen efter jobbet. Och hade kontakt liksom hela kvällen. Och sen så blev det bara jättefel. För att när jag är uttråkad då gör jag dumma beslut. Jag hade skaffat Tinder. Och jag behövde tidsfördriv helt enkelt. Jag har ingen annan ursäkt än det. Jag var uttråkad och behövde göra någonting. Så jag skaffade Tinder, bytte alla profilbilder, uppdaterade profilen. Swipade kanske 10 killar maximum. Och sen mådde jag så jävla illa. Så jag tog bort det. Men på de här minuterna så har någon i Andreas krets sett det här. Och han fick reda på det.
Och det drog ju upp jävligt mycket sår för honom också. Alltså jag fattar ju att jag gjorde han jätteilla och det var aldrig min mening att göra. Så ja, jag sa det till honom att han trodde att jag var redo att träffa honom nu, men det är jag absolut inte. Men att vi ska vänta ganska länge med att ha kontakt innan vi kan riktigt vara kompisar, för att det är för mycket känslor fortfarande. Så ja, då vet ni det i alla fall. Ska jag prata om någonting roligare innan jag börjar stortjuta. Jag har gjort en bölvideo, det räcker. Så ja. Ja, det är som sagt, det är måndag. Jag är ledig. Och sitter här och äter lite Marabou. Oreos. Men jag försöker att inte göra något speciellt. Ja. Ni märker att jag har lite svårt att prata om såna här saker. Pratar vi någonting annat? Vi försöker byta bort Andreas helt och hållet. Och så pratar vi någonting annat. Vad händer i mitt liv förutom att Andreas är borta? Jag har skaffat en robotdammsugare. Willy heter han. Ville, Willy. Jag köpte en robotdammsugare på Blocket. Jag tänkte, vi provar. Jag köper en billigt och så provar vi. Så vi ser hur det går. Jag är slös och inåt här att jag hatar att städa. Och ändå älskar det. När jag har väl... När mitt han är riktigt uttråkad. Och man börjar plocka lite grann. Och man kommer in i. Då börjar man städa. Men man kommer hem sena kvällar som jag alltid gör när jag jobbar. Jag kommer hem 9 på... Jag är hemma 8:30 på kvällarna. Ungefär. Man orkar inte ställa sig och tvätta, städa, diska, fixa hemma. Man gör det inte. Så det blir de här lediga dagarna som jag har. Som jag gör såna här saker på. Och idag har jag bara... Jag vaknade 9:15. Klev upp. Och bara så här... Sen dess har jag bara gjort typ nästan ingenting. Jag har varit nere på Netto och handlat lite grann. Jag stekte på lite pangasiusfilé till min potatismos. Har kollat många... Vampire Diaries avsnitt. Jag har börjat om på 1 en gång till. Jag gjorde det för massa år sedan. Tänkte jag ska göra det nu igen. Innan sista avsnitten släpps så ska jag kolla så många säsonger som möjligt. Och så ska jag se de sista avsnitten när jag är klar med alla säsonger. Så försök inte spoila nu bara. Så det är det jag gör. Jag har liksom inte när jag har jobbat så mycket som jag gjort den här veckan. Jag har jobbat lite extra utöver det vanliga. Så är man ju trött. Man är riktigt trött. Och även för att man vill ha tid till att träffa vänner och familj och allt sånt där. Man orkar liksom inte. Man är så trött. Och så kom mamma med idén. Du kanske ska åka och träna. Du jobbar ju så mycket så du behöver ju träna också. Ja, men då krävs det den där pyttelite extra energin. För att man ska faktiskt ta sig till gymmet också. Den energin har inte jag riktigt just nu. Jag är både fortfarande ganska ledsen över med Andreas. Och jag är trött efter att ha jobbat så jävla mycket den här veckan. Och bara, nej, orkar inte. Så vi får se om jag känner mig mer energisk imorgon. Man vet aldrig. Så vi får se. Så förhoppningsvis kanske jag städar lite imorgon. Tänkte jag ska åka med och handla lite mer, lite större liksom. Jag har bara handlat det nödvändigaste. Träna, träffa kompisar. Ja, men ha en tisdag, en ledig dag när jag får bara göra saker hela dagen istället för det som jag gör nu. Sitta här och babbla med er. Men så fort den här är färdig så kommer jag gå tillbaka till min favoritplats i soffan. Ligga där, äta Marabou Oreos och bara kolla på The Vampire Diaries och inte göra någonting. För det är så mina lediga dagar ser ut nu när jag inte har Andreas i mitt liv längre. Det är fan inte lätt, men det är bara att kämpa på. Ja. Inte gå tillbaka till min robotdammsugare. Den jag köpte av den här kvinnan hette Wilhelm Biller. Jag vet inte vad exakt hon sa. Jag döpte honom till Wilhelm i alla fall. Och fick honom för 500 spänn.
en sen kväll. Och så gick jag hem och laddade honom. Och så gick jag att han skulle köra dagen efter. Han åkte 10 cm och stannade och började pipa. Så jag trodde att han är slut på batteri. Så jag laddade han hela dagen, kommer hem på kvällen. Får inte igång han heller. Och så morgonen därpå så tänkte jag, sätter jag mig på morgonen och så skulle jag rensa han. Och jag tog bort 1 kilo hår och damm och allt annat skit jag kunde hitta i den. Mamma kom förbi och överraskade mig. Hon hade varit i Bali i en vecka. Så hon kom och överraskade mig. Och så satte hon sig och mixade med den där medan jag satt åt frukost. Och sen satte vi han på laddning igen. Och han funkar fortfarande inte. Så jag tog kontakt med kvinnan. Och hon sa, du får självklart lämna tillbaka honom. Och det gjorde jag. Och så får jag meddelande sedan den dagen att hon tror att jag har gett henne en annan robotdammsugare tillbaka. För att han såg inte likadan ut på undersidan som han gjorde när jag fick honom. Men det är också för att vi öppnade ju också upp honom och tog bort 1 kilo hår och damm. Och satte tillbaka allting igen. Vi kanske inte satte tillbaka allting som vi gjorde. Det skulle gjort från början. Men vi gjorde vårt bästa. Nu tror ju hon att jag har lurat henne och skit så... Det är väl så det får vara. Hon bara, du har säkert en rätt bra anledning till det du gjorde. Jag bara, gjorde rent honom. Varsågod liksom. Så jag köpte uppgraderade versioner på den jag köpte av henne. Från Ellos. Lite dyrare och sådär. Men ja. Han funkar i alla fall. Dock så är problemet med att han fastnar på de mest konstiga ställena. Han fastnar på min tvättställning. På... Jag har ju såna här specialstolar från Mio som är formade liksom så. De fastnar här nere på metallen. Det tycker jag är lite konstigt faktiskt. Men, ja. Vi får se. Han kanske överraskar. Nu, vad är det som krånglar nu? Ja, ni vet att jag skulle skaffa ett nytt batteri till den här. Det har inte hänt. Och samma sak med minneskortet som håller nu på att stoppa. Så får vi fortsätta igen. Vänta lite. Ja, tillbaka igen. Det är ganska snabbt. Så ja. Men han kör som han ska. Han har rensat han på damm 2 gånger. Tömt han 3 gånger redan. Så han gör i alla fall rent i min skitiga lägenhet. Jag fäller så jävla mycket hår. Så ja. Vad mer händer i mitt liv? Det händer fan inte så mycket i mitt liv. Det är ganska tråkigt ändå, alltså jag förstår inte riktigt. Jag jobbar de jobbigaste tiderna man kan göra. Jag jobbar onsdag till söndag varje vecka. Och missar helger när alla andra är ute och har kul och gör saker. Mina kompisar jobbar ju både inom kommunen på försörjningsstöd. Så de jobbar ju måndag till fredag och sen de leder lördag söndag. Så det har varit väldigt många gånger den sista tiden som de har liksom gått ut och gjort grejer. De har varit på krogen och suttit på barer. Och liksom jag har inte varit med. Inte ens en inbjudan heller, men de vet väl att jag jobbar. Så det är väl... Och när vi liksom äntligen tog tag i att gå ut tillsammans så blev det bara bråk. Och så efter det så har man inte haft någon lust att gå ut överhuvudtaget. Och sen efter det tog det ju slut med Andreas. Då blev det ju ännu mindre lust att gå ut. Så... Ni förstår lite så här, mitt liv är inte jätteroligt just nu. Jag jobbar och försöker spara på ihop massa pengar så jag kan ta en semester i sommar. Jag vill resa. Jag håller på att fundera vad nästa steg i livet ska vara. Nu har jag liksom de här 2 grundsakerna man ska ha med ett jobb och en lägenhet. Men sen ska man ju ha allt det här andra. Mina föräldrar börjar prata om mig med utbildning och grejer och jag bara, alltså jag är ingen teoretisk person. Jag är väldigt praktisk. Jag gillar praktiska saker. Jag gillar inte matematik. Jag hatar matte. Jag är sämst på matte. Jag kan inte den enklaste gångertabellen och såna där skitgrejer. För jag är så jävla dålig på matte. Jag har haft världens sämsta mattelärare. Typ fram till gymnasiet. Det var faktiskt den första matteläraren som brydde sig. Men sen så slutade ju hon. Och då blev det bara flopp av det hela. Så, ja, nej. Så plugg. Jag har 2 grejer jag skulle vilja gå. Den ena är media, PR och kommunikation på universitetet. Jag känner någon som går den. Och jag tänkte att jag ska fråga ut henne lite grann hur det är att gå just den linjen. Den andra är kockutbildning. Vilket jag tror inte kommer bli för mig än. På tag i alla fall.
Så vi får se. Vi får se. Jag trivs så bra med att jobba. Jag gör det verkligen. Jag tycker det är kul. Att ha en rutin. Något ställe man går till varje dag. Och så dessutom varje månad så får man det väldigt, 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 väldigt trevligt blopp in på kontot. Och nu som jag jobbar just nu så tjänar jag ganska bra också. Så jag kan ju lägga undan pengar varje månad, jag kan shoppa lite igen. Jag kan gå ut, alltså måste jag gärna ta ledigt en söndag för att jag jobbar fredag, lördag, söndag. Och då jobbar jag på lördagar 8-18. Och då kan jag ju gärna gå ut på krogen och sånt där. Men jag börjar också klockan 11 på söndagen. Och det är inte jättekul att jobba bakfull. Jag gjorde det där missen när jag var ute med mina kompisar senast. Jag blev alltså så full. Ugh. Jag vaknade dagen efter. Jag hade sovit i 4 timmar. Jag var fortfarande full när jag vaknade. Alltså, det har typ aldrig hänt mig. Förutom när jag typ varit i så här Rodos Aya Napa. Man vaknade upp fortfarande full. Och så här, oh shit. Och då ska man stapla sig iväg till jobbet. Och det roligaste av allt var att det var inte ens min chef som jobbade. Det var hans fru som fick hoppa in. Så där kommer jag bakfull. Jag bara, jävla bra intryck jag gjorde. Jag gillar henne starkt, hon är jätteschysst. Men det är så här, kom bakfull till jobbet. Jag bara, det har jag gjort 2 eller 3 gånger på ett års tid sedan jag började jobba där. Det är fan lite imponerande. Jag har inte varit mer bakfull än så. Men jag vill bara jobba söndagar i 3-4 månader. Så. Det är som det är. Jag har min mobil på och buzzar hela tiden. Jag missade samtal och allt det, men det är lite svårt att svara i telefon när man sitter och pratar med er samtidigt. Så då får de vänta 5 minuter till. Vad ska vi prata om mer? Vad ska vi prata om mer? Ja, imorgon planen är att jag ska plocka av min tvättställning. Jag tvättade förra veckan. Den ställningen har inte plockats ner. Det är fortfarande tvätt kvar på den. Det blir som man tar av det man behöver. Man tar på trosor, man tar på strumpor och så tar man tröja och så använder man det. Och så är det som en tvättställning som man bara plockar av grejer från varje dag. Det är inte mer än så. Men jag behöver städa. Jag får Willi hjälpa mig lite grann. Han får ta golvet, jag tar allt annat. Han är fan min nya livspartner. Jag gör fan mer än vad en pojkvän gör egentligen. Känns som det i alla fall. Så. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Jättekul att jag får mail. Att jag har nya prenumeranter. Även fast jag är jävligt sämst på det här med att höra av mig och skriva och... Jag svarar sällan på kommentarer. Jag vet inte ens vad jag ska skriva. Jag bloggar ingenting just nu. Och det är för att jag har inga bloggtorka. En riktig bloggtorka. Jag har ingenting att skriva om. För det känns som att ingen riktigt bryr sig om vad man har att skriva. Förstår ni? Jag tänker... Jag har sett bloggar liksom, som skriver att de är utomlands och reser i Thailand och grejer och har det så jävla nice. Har det där drömlivet och... En Instagram med 1000 följare och får så mycket likes och allting är fabulous. Men mitt liv är så jävla långt ifrån det där. Jag är liksom... Jag lägger liksom upp sånt här. Att jag och min pojkvän är slut. Too bad for me liksom. Men... Oh. Jag vet inte riktigt vad mer man ska säga. Det är jättekul att jag har nya prenumeranter. Och ni är så välkomna till mitt misär i mitt liv. Men nu ringer min telefon igen så jag tänkte att jag avslutar här och jag ser nu att mitt batteri är slut. Så jag lovar att höra av mig snart igen. Förhoppningsvis lite mer positiv och lite mer roliga nyheter. Jag kommer få roliga nyheter den här veckan. Så stay tuned så ses och hörs vi när allting är lite bättre. I love you. Ha det så bra så ses vi snart igen.